Hej och god kväll. Det är den 24 november idag. Och det är exakt en månad kvar till julafton. Lite svårt är det att förstå. Men ser ni? Jag satte på lite lampor här på min huvudgavel. Jag tyckte det blev jättefint. Lyser upp så himla fint nu. Det är första advent nu redan på söndag. Så helgen passade jag faktiskt på att ta fram lite adventsstakar till fönstren. Och sen köpte jag en ljusslinga som jag hängde upp på vår inglasade balkong. Jättefint blev det. Men okej, är näst sista uppdateringen nu då på projekt Jul, jul, strålande jul. Och all information om det projektet finns i infoboxen nedan. Då ska vi se hur det har gått de här 3 veckorna som jag har haft på mig att jobba med de här produkterna. Vi börjar med nummer 3. Hej tomtegubbar, en produkt i glasförpackning. Då har jag det här lipglosset från Colourpop. Det tog jag fram i oktober och då vägde det 33 gram och nu väger det 32 gram. Så 1 gram har jag gjort av med. Sen har vi nummer 6. Nu har vi ljus här i vårt hus. En produkt som får dig att vilja dansa och sjunga. Och jag har den här parfymen Charlie Gold för att den här påminner mig om min mamma och 70-talet. Och då tänker jag på ABBA och Dancing Queen och då dansar jag och sjunger här hemma. Jag tycker det, jag blir så himla glad av den låten. Och det blir jag av den här parfymen också. Och det är en härlig höst- och vinterparfym faktiskt. Den vägde 241 gram i oktober när jag tog in den och nu väger den 240 gram, så den har minskat 1 gram. Nummer 13, så mörk är natten. Det här är en antioxidant som jag har till natten från The Ordinary. EUK 134. Ja, den är slut nu. Den vägde 56 gram i oktober när jag tog in den och idag vägde den 54 gram, alltså har jag gjort av med 2 gram och den är i princip slut nu så den tar jag bort. Sen nummer 14. En ljus produkt eller ljus förpackning. Den här tog jag fram i oktober. Det är Frozen Brows. I oktober vägde den 21 gram och nu i november vägde den 20 gram, så att minus 1 gram, ja men det är bra jobbat. Nummer 16, natten går tunga fjät, någonting som känns lite tungt att använda upp. Och den här är ju tung, det är en Bellas hårspray. Jag lyfte in den i oktober, då vägde den 363 gram och det gjorde den faktiskt idag också. Jag har använt den men det gjorde ingenting på grammen. Det är bara att kämpa vidare. Sen har vi ju nummer 21. Julen är här. Något du använder med glädje. Och det gör jag med den här sprayen. Det är så här vitalizing. Spray. Den här kan jag ju både ha på mig på dagen. Jag kan ha på den under smink. Jag kan ha på mig en över smink. Eller bara som en sån här liten refreshing. Och den doftar ju ananas. Jag älskar ju den doften. Den vägde 76 gram i augusti. I oktober vägde den 65 gram. Och nu vägde den 60 gram. Så att jag har gjort av med 5 gram nu senaste veckorna. Och jag har alltså gjort av med 16 gram sedan jag tog in den i augusti. Den här tänker jag plocka ur projektet och ni kommer snart förstå varför. Då har vi en kvar, nummer 24, när det lider mot jul. Någonting jag lider av att använda, en produkt som jag inte gillar. Och det är ju den här Kajas Rouge. Nu är jag ju förkyld. Den luktar faktiskt inte lika illa då. Men i normala fall när jag inte är förkyld, då luktar den jätteilla. Den är jättefin, men som sagt, i och med att den luktar illa och har gjort det ända sedan jag köpte den i somras, så vill jag använda upp den. Den tog jag in i september, då vägde den 20 gram och förra månaden vägde den 18 gram och det gör den faktiskt även idag.
har använt lite grann, men det går inte åt så himla mycket. Men jag kämpar på med den. Det här var de produkter som jag använt nu senaste veckorna. Och vad sa jag för någonting? Jag sa att jag lyfter ur den här. Men då är det så här i det här projektet. Det är det som är så himla bra. Vi bestämmer lite grann själva hur vi vill göra. Hur många produkter vi vill ha igång samtidigt. Hur många vi vill byta ut. Vi får ju byta ut en produkt även om den inte är slut. Bara för att vi är tröttna på den eller att det känns jobbigt att ta sig igenom den helt enkelt. Vi bestämmer lite grann själva. Så att jag tänker så här att det finns ju några julsånger här som jag inte använt. Så då tänkte jag att jag fyller på med produkter så att jag får bingo helt enkelt. Och då ska vi se här hur jag har tänkt, om jag har lyckats markera rätt. Då börjar vi uppifrån här. Nummer 4, det strålar en stjärna. Någonting som har stjärnstatus i min kollektion. Och det är ju Charlotte Tilbury. Ni som tittar på min kanal, ni ser ju att jag är ju ingen som köper high-end produkter. Men jag har faktiskt investerat i några Charlotte Tilbury produkter och hon är ju en riktig stjärna. Så den här foundationen tänkte jag ta in nu. Den vägde 141 gram nu idag. Åh, vad roligt att använda den. Det är dessutom en flytande produkt och allting som är kräm eller flytande åldras ju. Så att det gäller att hålla koll på det och använda det innan det blir dåligt. Någonting grått eller med grå förpackning. Det är ju inte den här. Men om man tycker okej att kalla det här för mörkgrå. Då gör jag det. Den här förpackningen är mörkgrå. Det är Charlotte Tilbury's Push Up Lashes på 5 gram. Och vad är det egentligen då? Alltså, någonting man ska ha på sina fransar så att de blir lite mera push-uppiga. Ska se. Aha. Ja, men det blir jättebra. Ser ni? Produkten är ju grå. Hade jag faktiskt ingen aning om. Den här, 5 gram på mina lashes. Det blir perfekt. Nummer 9, Lusse Lelle, en ansiktsmask. Ja, men jag har ju massor med ansiktsmasker. Jag kör en sån här pop-up mask. Och den här tänker jag inte läsa hur många gram den innehåller, utan jag kallar den här för en mask. Nummer 12. Gläns över sjö och strand. En produkt som glänser eller får det att glänsa. Charlotte Tilbury's Beauty Light Wand. Det är sån här, vet ni. Så, där kommer den. Som en krämig highlighter. Den vägde 21 gram idag. Och lika som foundationen så är det här en krämprodukt och åldras alltså. Det är jättebra att använda den innan den blir dålig. Nog för att man kan vara snål ibland och det är jag. Jag känner ju liksom att jag ska spara på den här. Nej, man ska ju använda den så länge den funkar och är bra. Eller hur? Det gäller ju att programmera om huvudet där lite grann. 18, mitt vinterland. En vit produkt eller med vit förpackning? Vit. Och kan man tänka sig. Det är Charlotte Tilbury även det här. Och det här är ju då hennes Magic Cream. Jag har inte använt mycket av den. Doftar fortfarande supergott. Den här blir perfekt att använda nu i december. Ja. Den checkade in på sin matchvikt 54 gram. Sen har vi ett ord kvar och även en produkt kvar. Och det är Happy New Year. Något som känns festligt att använda. Jo, och Charlotte Tilbury igen. Hennes Airbrush Flawless Setting Spray. Och nu
nu ramlar poletten ner, va? Den här får ge vika för Charlotte Tilbury. Så på det här viset då så får jag en kräm. Jag får en foundation, jag får en setting spray och jag får den här till mitt ansikte nu under december månad. Så lyxigt det känns. Och det är jag väl verkligen värd. Ja, jag är verkligen värd att använda de fina produkter som jag har köpt. Så det är resultatet idag. Och nu är det bara en månad kvar till julafton. Oj, oj, oj. Och det här projektet har bara en månad kvar alltså. Och nu är det bara finalen kvar nu då. Och då har jag många produkter. Jag har både lite jobbiga produkter, men jag har även lite fina, lyxiga produkter som jag verkligen är värd att använda. Tack för att ni tittade idag och sen så ses vi nästa gång.